Och så står jag i bakgrunden och gör just saying-grejer. Mm-hmm. Nu på fredag den 10 april ska du och Kumba hänga i ett rum som jag och Jenny har inrett. Mm-hmm. Det är kul. Under täcket. 10 april. Yes. Det sa du. Mm. Bra, Jenny har inrett och du. Yes. Ja. Allt kommer med. Ses på fredag. Hej. Ja, men det är bra.